Hej, det är nu det börjar. Ni kanske trodde att nu har vi gjort allt, men det är tvärtom. USA har haft ett nära samarbete med Sverige för att komma åt illegala fildelare. Det uppges i amerikanska dokument som läckts till WikiLeaks. Samarbetet ska ha skett i hemlighet eftersom frågan om fildelning är känslig. Programmet Dokument inifrån har via sajten WikiLeaks fått tag på dokument från den amerikanska ambassaden som visar att Sverige lämnat ut information om en medborgare. Enligt dokumenten har tjänstemän på Justitiedepartementet velat hålla samarbetet på en informell nivå för att på så sätt hålla det hemligt för riksdag och allmänhet. Ta internet till exempel. Mycket av verksamheten handlar ju om kriminella som säljer droger, driver bordellverksamhet och mycket annat med hjälp av den moderna tekniken. Och det är klart att här har rättsväsendet en utmaning att ta tag i. Idag träder den nya FRA-lagen i kraft. Det innebär att teleoperatörerna är tvungna att göra tele- och datatrafiken som korsar Sveriges gränser tillgänglig. Detta för avlyssning för försvarets radioanstalt. På Bromma flygplats som resan mot tortyr i Egypten började. Och Sverige blev en bricka i USA:s illegala jakt på terrorister. En man sprängde sig själv mitt i ljudrusningen i centrala Stockholm ikväll. Och med oss direkt utanför polishuset i Stockholm har vi vår reporter Fredrik Andersson. Fredrik, vad är det som händer? Ja, det senaste är att det dessutom ska finnas uppgifter om att en man har skickat ett mejl bara 10 minuter innan explosionerna till både Säkerhetspolisen och Nyhetsbyrån TT, där det stod att det var dags att slå till. I mejlet vänder sig den här mannen till det svenska folket och hänvisar till konstnären, tystnaden kring konstnären Lars Vilks och den svenska insatsen i Afghanistan. Thank you.
känns rätt så bra, eller väldigt bra, men det är rätt så spännande också. Ska vi få detta på plats? Nu ska vi orka lite till och nå ut till alla människor.